President Donald Trump ställs på grund av händelserna på Kapitolium inför sin andra riksrätt och har tillsammans med ett stort antal andra användare nu blockerats i nästan alla sociala medier. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Det amerikanska idiomet “stuck between a rock and a hard place” är just nu träffande när det gäller de sociala mediernas situation, men även för hela det västerländska demokratiska samtalet. Å ena sidan ställer politiker och medier allt hårdare krav på redaktörsansvar inför det innehåll de sociala medierna hyser på sina plattformar, och å andra sidan riskerar man att radikalisera och antagonisera även helt legitima användare när deras konton och innehåll spärras i samband med illa förberedda och ibland tveksamma utrensningar. Vad är yttrandefrihet egentligen? Varför har nätplattformarna fått en så central roll i det kommunikativa och demokratiska drama som just nu utspelas? Och vad riskerar nätplattformarnas utrensningar att få för konsekvenser? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Det är endast tack vare ert generösa stöd som jag kan fortsätta göra aktuella videokrönikor varenda vecka. Så ett stort tack till de av er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du även prenumerera här nedanför, men se även till att skriva upp dig på mitt veckobrev. När nätplattformarnas framtid nu ser en smula oklar ut är nämligen e-post ett enkelt sätt för oss att hålla kontakten om även mina filmer i framtiden skulle behöva finna ett nytt hem. Länken för detta finns i videons beskrivning. Idag pratar jag om budbärare, befogenheter och bakslag. Häng med! Daniel-san, never put passion before principle. Even if win, you lose. Låt aldrig passionen trumfa principen, för även om du vinner, förlorar du. Detta tidlösa råd med rötterna i konfucianismens pliktetik ger den ikoniske japanske karatemästaren Mr. Miyagi sin godhjärtade men halsstarrige unge elev Daniel Russo i filmen Karate Kid 2 från 1986. En princip kan sägas vara en tes eller en sanning vilken tjänar som grundsten för ett värdesystem. Om man ruckar på den principiella grundstenen korrumperas hela systemet så att det förr eller senare rasar samman. För att kunna diskutera yttrandefrihetens princip är därför en del bakgrundskunskap nödvändig. Yttrandefriheten inkluderades 1948 i FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna och kan i korthet beskrivas som att samhället inte får angripa eller förhindra människor från att hysa och uttrycka åsikter. Yttrandefrihet betyder dock inte att individen äger rätt att i alla sammanhang säga precis vad som helst. So I can still like run around like an idiot around here, just not there, right? No, not on property. Oh, this is still property? Yes. Utan omgärdas av regleringar för bland annat att värna barns rättigheter och för att skydda andra medborgare från till exempel hot och förtal. Slander is spoken. In print it's libel. Yttrandefriheten betyder inte heller att andra människor måste lyssna på vad du har att säga. Det är exempelvis inget brott mot yttrandefriheten om en förläggare tackar nej till din bok, eller om något du säger bemöts med starkt motstånd. Oh, so forming an angry mob, eh? Men det är inte heller ett brott mot yttrandefrihetslagen att uttrycka någonting som andra människor inte håller med om, varken om de känner sig kränkta eller om de anser att du har helt fel. Ingen kan till exempel ta ifrån dig din rätt att hävda att jorden är platt eller att 2 + 2 är någonting annat än 4. Men du kan å andra sidan inte heller kräva att andra människor ska ta dessa åsikter på allvar. Yttrandefrihetens grundprincip kan sägas hänga på att alla sidor tolererar åsikter och uttalanden som man inte själv håller med om, så länge de inte bryter mot lagen. Om du däremot anser att även uttryck som inte bryter mot yttrandefrihetslagen bör förhindras,
så spelar det ingen roll hur anstötliga, olämpliga eller omoraliska du uppfattar dem. Du är då mot yttrandefrihetens princip. Eller för att parafrasera Mr Miyagi, då låter du den subjektiva åsiktens passion trumfa yttrandefrihetens princip på demokratins bekostnad. Det vanligast förekommande argumentet för att förhindra oönskade uttryck i dagens debatt är dock de privatägda företagens självbestämmande rätt. Men får företag verkligen göra precis som de vill? Eller är detta ett retoriskt grepp för att under frihetlig täckmantel legitimera repression? Det är inget yttrandefrihetsbrott om en moderator väljer att plocka bort dina inlägg om Dolly Parton från ett amningsforum, eller om en kristen serverhall vägrar lagra din samling satanistiska amatörfotografier, för det är upp till privata företag att själva fatta beslut rörande vilka kunder de vill betjäna. Ett prejudicerande fall rörande just denna privata självbestämmanderätt togs upp 2018, då civilrättsdomstolen i Colorado beslutade att en kristen konditor som vägrat baka en tårta med 2 brudgummar till ett homosexuellt bröllop inte kunde fällas för diskriminering. Det är inte diskriminering att en muslimsk restaurang vägrar servera dig bacon, och det är inte diskriminering att nekas inträde på The Ritz i London för att du klapsar runt i gymnastikskor, trots att du är en vuxen man. Att behöva hitta en annan konditor bedöms helt enkelt utgöra ett mindre lidande än att tvinga en enskild individ att bryta mot sin religion. If you're gonna get snippy, I'll take my business elsewhere. Men precis som yttrandefrihetslagen är även denna självbestämmande rätt omgärdad på alla sidor av ett omfattande regelverk, ofta under rubriken kontraheringsplikt. Kontraheringsplikten går i korthet ut på att stora företag av infrastrukturell betydelse, som exempelvis banker, postföretag och elleverantörer, inte godtyckligen ska kunna diskriminera mot medborgare på grund av deras härkomst, åsikter eller sexuella läggning. Kortfattat kan man säga att som enskild konditor inte vilja baka en bögtårta är tillåtet, eftersom det är ganska lätt att hitta en annan konditor. Exactly. Medan ett vägläggningsbolag som deklarerar “inga bögar på våra gator” bryter mot diskrimineringslagen eftersom deras agerande försvårar homosexuellas jämlika deltagande i samhället. Ur kontraheringssynpunkt måste samhället därför nu bestämma om de sociala medierna ska betraktas som åsiktskonditorier som servar specifika grupper noggrant utvalda godsaker, eller om de är viktiga kommunikationsvägar för ett jämlikt deltagande i det demokratiska samtalet. De sociala mediernas framväxt och dominanta ställning är konsekvensen av en lag från 1996 kallad The Communication Decency Act, vars 230:e sektion säger “No provider or user of an interactive computer service shall be treated as the publisher or speaker of any information provided by another information content provider.” Denna korta mening, som syftade till att skydda 1990-talets elektroniska anslagstavlor, öppnade de juridiska möjligheterna för alla moderna plattformar som baseras på användargenererat innehåll. I korthet betyder sektion 230 att plattformarnas ägare inte har juridiskt ansvar för det innehåll som deras användare skapar, eftersom företagen bara är ansvariga för själva plattformen. Detta kallas ibland budbärarimmunitet och kan jämföras med posthantering eller till exempel telekommunikation. Posten kan exempelvis inte straffas för att någon skickar ett rasistiskt vykort, och telefonbolaget kan inte dras inför rätta för att någon ringt och hotat en annan person. And I will kill you. På samma sätt kan inte nätplattformarna straffas för att någon av deras användare skrivit ett olämpligt inlägg. Det är istället personen som skrivit det rasistiska vykortet, som har ringt hotsamtalet och som skrivit det olämpliga inlägget som ska ställas inför rättslig prövning.
Utan budbärarimmunitet hade nätplattformarna inte kunnat existera i sin nuvarande form, eftersom varenda användargenererat inlägg potentiellt hade kunnat göra TripAdvisor ansvarigt för förtal, Wikipedia ansvarigt för desinformation och Tinder ansvarigt för falsk marknadsföring. Till skillnad från telefonbolag och postföretag fick dock de elektroniska anslagstavlorna även en så kallad modereringsrätt, vilket i korthet betydde den för internet nödvändiga rätten att kunna rensa bort spam, bedrägerier och olika typer av malware ur sina system. På grund av otydlighet rörande vilka befogenheter modereringsrätten egentligen gav plattformsägarna har den över tid svällt till att allt mer likna ett redaktörskap, där plattformarna helt enkelt väljer ut vilket innehåll de vill tillåta. Och detta är en helt legitim utveckling om de vill fungera ungefär som traditionella tidningar gör. Men de kan inte både åtnjuta de konkurrensmässiga fördelarna som budbärarneutraliteten medger och bete sig som publicister samtidigt. He wants to have his cake and eat it too. De måste välja om de vill vara neutrala budbärare eller ideologiska redaktörer. Spänningsfältet mellan de 4 huvudbegrepp jag nu redogjort för kan sammanfattas i en kvadrantmatris enligt följande. Självbestämmanderätten står mot kontraheringsplikten i en strid om nätplattformarnas autonomi, och budbärarimmuniteten står mot redaktörskapet i en strid om nätplattformarnas funktion. Lätt generaliserande kan man säga att självbestämmande och redaktörskap skulle tvinga nätplattformarna att fungera som de gamla medierna, med ansvariga utgivare och noggrant övervakat innehåll. Kontraheringsplikt parat med redaktörskap skulle stärka medborgarnas rätt gentemot nätplattformarna, men också cementera de sociala mediernas form utifrån vad som blir juridiskt möjligt att upprätthålla. Samtidigt skulle det bli det närmaste omöjligt för nya aktörer att ta sig in på marknaden eftersom den juridiska instegskostnaden skulle vara för stor. Kontraheringsplikt och budbärarimmunitet blir typ radannonser i någon form av betongsåsekorsning av Blocket och familjeliv.se. Det mest önskvärda vore naturligtvis att självbestämmande och budbärarimmuna plattformar i konkurrens med varandra istället pådrev innovation, utveckling och ett frodigt, fritt och vildvuxet användarutbyte utan vare sig kontraheringsplikt eller ambitioner att agera redaktörer. Detta skulle istället ställa nya krav på den rättsliga hanteringen av individer och organisationer som bryter mot lagen genom det innehåll de skapar, men det skulle lämna både skötsamma individer och nätplattformarna fria att utvecklas utan inskränkningar. Problemet är att ingen vet exakt hur man ska balansera frihet och ansvar i den nu uppkomna situationen. Och nätplattformarna är bara en av flera ansvariga parter. För en lika stor skuld vilar nämligen på de gamla medierna och på politiker. Nätplattformarna vill precis som alla företag tjäna pengar, vilket de i allmänhet gör genom att sälja riktade annonser till sina användare. Det är huvudsakligen dock inte marknadsanpassningar som drivit nätplattformarna från budbärarimmuniteten i riktning mot ett mer omfattande redaktörsuppdrag. Det är de etablerade medierna som framtvingat denna utveckling som en reaktion på att de själva förlorat sina annonsintäkter till nätplattformarna, vars budbärarimmunitet man betraktar som en orättvis konkurrensfördel. I ett försök att kompensera detta har de traditionella medierna därför under många år aktivt lobbat för att stärka sin egen position, samtidigt som man på ett ibland närmast parodiskt sätt demoniserat nätplattformarna. Den svenska mediepolitiska kampanjen mot nätplattformarna har huvudsakligen drivits av Dagens Nyheter och Expressen och tvingade slutligen fram en serie möten mellan nätplattformarnas chefer och Sveriges justitieminister Morgan Johansson. Kampanjen resulterade i löst definierade krav på självsanering utifrån perspektivet att de sociala medierna borde vara redaktörer, med det underförstådda budskapet att man annars skulle gå fram
med tvingande lag. Om det här inte skulle fungera och när vi då ökar pressen på det här sättet och vi ser att det ändå inte fungerar, ja då kan man överväga olika former av lagstiftning, antingen på nationell nivå eller på EU-nivå. Gränsdragningsproblematiken är uppenbar. I paritet med att definitionerna av hat och hot har metastaserats till den punkt där somliga aktivister betraktar meningsmotståndarnas synpunkter som våld, men sitt eget våld som synpunkter. We're abolishing the police and replacing it with kind of a group of officials who they're there to kind of enforce the agreed upon rules that we come up with. Så har de sociala mediernas självsaneringsarbete i praktiken blivit omöjligt. Risken är överhängande att nätplattformarna istället gör armkrok med det politiska etablissemanget och självsanerar i enlighet med underförstådda politiska önskemål i utbyte mot att man får behålla sin lönsamma och allt mer nominella budbärarimmunitet. Samtidigt blir det från politiskt håll frestande att bortse från detta missförhållande så länge nätplattformarna inskränker de egna meningsmotståndarnas möjlighet att uttrycka sig utan att man själv behöver ta formellt ansvar för detta. If you scratch my back, I'll scratch yours. Och en symbiotisk svågerkapitalism med privatiserad, men politiskt motiverad censur av åsikter och personer som inte bryter mot några lagar representerar det absolut värsta av två världar. Jag gillar sociala medier. Jag anser att de sociala medierna tillför samhället närmast omätliga värden i form av kunskap, utbyte och gemenskap. Som uppvuxen under ett 80-tal präglat av medial knapphet älskar jag YouTube, där jag på sekunder kan hitta smarta människor över hela världen som direkt och kostnadsfritt visar mig allt från hur jag väggfäster en TV till att ge mig timslånga föreläsningar i exegetik. Som ung under ett 90-tal där folk förlorade kontakten med varandra på grund av att någon bytte postadress älskar jag hur jag tack vare sociala medier kan behålla kontakten med alla människor jag möter när jag är på resande fot. Och som vuxen under 2000-talet gläds jag över hur mycket lättare, effektivare och roligare det blivit att skapa innehåll och dela det med världen, jämfört med när mitt första egna företag tvingades ha en skruttig och bångstyrig server stående i en garderob. Just därför finner jag frågan om nätplattformarna så angelägen. För utan att någon riktigt menar det framstår risken som allt mer överhängande att allt det som varit positivt med användargenererat innehåll och plattformar i molnet nu snabbt riskerar att vändas till sin motsats. Föreställningen att man bör jubla när meningsmotståndare stängs ner, blockeras eller deplattformeras utan att ha brutit mot någon lag vittnar om en demokratisk närsynthet, för om en sådan praxis ges legitimitet kan den snart även riktas mot dig själv. How dare you turn on me, you little... Man gör därför klokt i att alltid sätta yttrandefrihetens princip före sakfrågan, oavsett vems åsikter som för tillfället inte anses vara acceptabla. Man bör i alla fall åtminstone utkräva principiella förklaringar av inskränkningsbesluten så att det transparent går att säkerställa ett skydd mot godtycklighet och för att dämpa upplevelsen av att utrensningarna är ideologiskt partiska. A great many Americans who I think are deeply concerned that Facebook and other tech companies are engaged in a pervasive pattern of bias and political censorship. Facebook and the tech industry are located in Silicon Valley, which is an extremely left-leaning place. I höstas stängdes exempelvis EU-parlamentarikern Jessica Stegrud av från Facebook under 24 timmar för mobbing och trakasserier efter att hon bemött en belackares nazistanklagelse med ordet okunnig. Nazistanklagelsen kvarstod däremot obestraffad. Under julhelgen raderades hela den kontroversiella alternativmediakanalen SwebTV från YouTube utan närmare precisering än brott mot community-reglerna. Och i början av året fick jag själv en resonerande text om förvaltningsregler raderad från Facebook med den obegripliga rubriceringen “Hatiskt innehåll”. Oaktat att dessa beslut fattas av förment omsorg om demokratin så vittnar deras egenmäktiga trubbighet om en konsekvensblindhet som gör den rådande situationen fullständigt ohållbar
För de åsikter man försöker göra sig av med kommer inte att försvinna bara för att man blockerar folks konton och censurerar deras inlägg. Ungefär 75% av det konservativa Amerika upplever exempelvis just nu att man fråntas rätten att yttra sig, och de som tidigare hyst konspiratoriska misstankar om att det demokratiska systemet är riggat till deras nackdel kommer efter deplattformeringsvågen att vara fullständigt övertygade om detta. You're allowed on Twitter if you're genocidal Chinese communists, if you're Kremlin state-sponsored news, if you are the Ayatollah of Iran, if you're Antifa, if you're Scientology, if you're Venezuelan dictator Nicolas Maduro, if you're Cuds News, or if you're domestic terrorist Bill Ayers. But if you're Donald Trump, no, he's banned from Twitter. Det kommer att ta ett litet tag, men detta ganska stora antal människor kommer sedan att hitta sina egna platser, sina egna forum och skapa sina egna plattformar. Men de kommer då att vara helt avskilda från resten av internet, media och det politiska etablissemang man uppfattar som illegitimt, lögnaktigt och fientligt. I'm never coming back! Ambitionen att skydda demokratin genom att som nätplattformarna försöka självsanera bort sina meningsmotståndare är med stor sannolikhet kontraproduktiv. För enligt konflikthanteringsteori övergår konflikter oftast till våld just efter att polariserade grupper fullständigt har isolerats från varandra. The Times rapporterade i veckan att Storbritannien nu framlägger en lag syftande till att förhindra nätplattformarna från egenmäktig censur av innehåll som inte bryter mot brittisk lag. Den nya lagen kommer att upprätthållas av sändningsmyndigheten Ofcom, den brittiska motsvarigheten till Sveriges post- och telestyrelse, och syftar till att skydda det demokratiska samtalet i sociala medier från censur av legitimt innehåll genom hot om dryga böter för nätplattformar som ägnar sig åt detta. Från ett libertarianskt perspektiv utgör reglering av näringslivet ett hot mot samhället i allmänhet och mot innovationsbenägenheten i synnerhet. I rådande läge framstår dock en reglering av denna typ främst som ett upprättande av en terrorbalans mellan medborgare och nätplattformar, eftersom det är politiska påtryckningar som fått de sociala medierna att börja bete sig som en hord stuckna tjurar i demokratins bräckliga porslinsbutik. Priset för denna regleringsstrategi är att de sociala medierna sannolikt kommer att cementeras i sin nuvarande form, att tillväxten av nya konkurrenter hämmas och att gränsdragningsproblematiken rörande vilka företag som ska falla under de nya reglerna blir mycket svår. Men om det är plattformar som en gång agerade som neutrala budbärare nu getts befogenhet att hålla sina användare i schack, är det kanske inte mer än rimligt att även användarna förses med befogenheter för att hålla nätplattformarna i schack. Som Mr. Miyagis andra bärande läxa en gång gjorde gällande. All life have a balance. Everything be better. Se där! Balans! Något för våra borgerliga politiker att fundera på inför valrörelsen 2022. Tycker du att yttrandefrihetens princip bör trumfa den subjektiva åsiktens passion? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten. Har du egna erfarenheter av ideologisk asymmetri i tillämpningen av nätplattformarnas regelverk? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Tänk dock på att alltid vara artig och saklig. Ingen gagnas av obefogade anklagelser eller konspirationsteorier, och jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag försvarar frihetens princip. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.